Du är en klippa när det stormar, där vi kan stå fasta. Du är klippan och en fast grund, en firm foundation, en fast grund i våra liv, Herre. Du är en fast grund för vår kyrka. Du är en fast grund för oss som enskilda, Herre. Och i det är du trofast. Att vi kan bygga våra liv på dig och lita på dig. Du leder oss, du är med oss alla dagar. Jag tackar dig för det, Herre. Jag ber att du ska öppna våra hjärtan för vad du vill säga. Jag ber att vi ska få ett ord ifrån dig ofiltrerat av någon eller någonting i det här rummet. Att det får komma direkt ifrån dig, Herre. Att det är ditt ord som vi får till oss. Hjälp oss att ta emot vad du vill säga. Tack att du ser varenda människa som är här. Du ser allt vad vi har kommit hit med. Du ser vad vi bär på, vad vi behöver lägga undan och vad vi behöver fyllas av. Tack Jesus för att du är med oss i det och vill leda oss i det. Jag ber att du ska tala till oss nu, Herre. Dina tjänare lyssnar. Ditt folk lyssnar till dig nu, Herre. Låt ditt ord få gå ut. Jag ber om det i Jesu namn. Amen. Amen. Tack så mycket, Edvard och lovsångsteamet. Kul att se er på scen. Jag kommer predika idag utifrån Galaterbrevet som är vårt tema. Vi har fått lyssna till Ola som inledde temat och Edvard tog upp förra veckan. Båda jättebra predikningar som man kan lyssna på efterhand också på YouTube. Så det är bara att gå in där och kolla om ni har missat dem. Och jag ska få ta vid och prata om att bära varandras bördor idag. Jag fick det ordet ifrån Ola och de som har lagt upp det här temat. Att bära varandras bördor, och det kommer från Galaterbrevets 6:e kapitel och 2:a vers. Bär varandras bördor så uppfyller ni Kristi lag. Det är temat för den här dagen. Och det är ett enkelt kärleksbudskap egentligen. Det här är ju väldigt enkelt, uppfyllt av kärlek och värme. Jag skulle kunna hålla en hel predikan och bara stanna upp i det här bibelordet och prata om Jesu kärlek till oss. Om att vi ska föra den vidare till andra. Att vi ska uppfylla Kristi lag genom att bära varandra genom livet. Att hjälpa varandra, att stötta varandra. Att älska sin nästa. För det är där någonstans vi landar i det här. Att bära varandras bördor och att visa varandras kärlek. Det är ett enkelt kärleksbudskap i den här texten. Och som kristen så handlar den kärleken om någonting praktiskt. Kärleken från Gud är praktisk, det är inte en känsla. Bibeln talar inte om kärlek som en känsla. Det är någonting vi gör mot varandra. Och utifrån det så kan vi visa kärlek till varandra genom att bära varandras bördor. Det är någonting vi gör. Jesus talar om det största budet. Han får frågan en gång om vad som är det största budet. Han säger att du ska älska din Gud och du ska älska din nästa. Genom att bära varandras bördor kan vi uppfylla det där. Det högsta budet. Och det är väldigt enkelt egentligen. Paulus tar också upp det i Romarbrevet 13:e kapitel där han skriver att kärlek är lagens uppfyllelse. Så när vi pratar om Kristi lag, då pratar vi om en lag av kärlek. Det är den som Jesus predikade. Jesus kärlek och kärleken är lagens uppfyllelse enligt Bibeln. Så vi ska bära varandras bördor, och det gör vi genom förbön. Vi bär varandras bördor i smågrupperna och i vårt sociala arbete. Vi har ett stort socialt engagemang i den här församlingen där vi bär människor som inte orkar bära sig själva. Där vi hjälper folk ut i arbete, vi ger stöttning och vi ger vård åt människor. Så bär vi varandras bördor. Vi bär på arbetet. Du kan bära dina kollegor. Du kan visa kärlek mot dina kollegor genom att bära dem genom livet. Och i de omständigheter som ni befinner er i. Du bär din partner. Är du gift så har du ett heligt uppdrag att bära din partner. Din fru och din man. Så uppfyller vi Kristi lag. När vi älskar varandra och bär varandras bördor. Och som sagt, jag skulle kunna fortsätta prata bara utifrån det här bibelordet. Men när jag började förbereda mig för den här predikan så läste jag från Galaterbrevet och jag upplevde hur Gud började undervisa mig, och därför så kommer jag dela med mig lite av min undervisning, eller den undervisningen som jag har fått från Gud. Så det blir en lite undervisande predikan idag. Jag hoppas att ni står ut med det. Och jag kommer prata om detta utifrån fyra frågor egentligen. Vad, vem, hur och varför. Så ska vi titta på det här ordet.
Och vi ska läsa Galaterbrevets 6:e kapitel från 1-5 versen, för att jag tror att vi ska inte plocka ut bara enskilda verser. Den här funkar bra att plocka ut och predika över som en enskild vers. Men jag tror att vi missar någonting av Paulus undervisning om vi bara plockar ut den versen. För den finns i ett sammanhang. Och jag vill titta lite på det sammanhanget där Paulus skriver om de bördor vi ska bära. Så Galaterbrevets 6:e kapitel och 1-5 versen. Det ska vi läsa. Bröder, om någon skulle ertappas med en överträdelse, då ska ni som är andliga människor med mild ande upprätta honom. Men se till att inte du också blir frestad. Bär varandras bördor, så uppfyller ni Kristi lag. Den som tycker sig vara något fast han ingenting är, han bedrar sig själv. Var och en ska pröva sin egen gärning, då kan han ha sin stolthet för sig själv och inte jämföra sig med andra. Var och en ska bära sin egen ryggsäck. Om man tittar på de här orden som Paulus skriver så använder han två grekiska ord här. Det första översätts till bördor i den här översättningen och det andra översätts till ryggsäck i den 5:e versen. Det ordet som Paulus använder i vers 2 för bördor, det är grekiska ordet baros. Baros, det betyder en tung vikt, det är en sten. Det är någonting slitsamt att bära, det är tungt. Det kan stå för en tuff situation till exempel. Medan han i 5:e versen sen, när han säger att vi ska bära vår egen ryggsäck, då använder han det grekiska ordet fortion, stavas ph, och vi har fått vårt ord portion därifrån. Att man bär sin egen portion. Det används för en soldats ryggsäck till exempel, en packning, en ryggsäck som man bär. Det finns en annan svensk översättning som översätter båda de här orden till bördor. Det vill säga att du ska bära varandras bördor. Och du ska bära din egen börda. Och då blir det fel, då är det någonting vi missar. Men här är det bättre översatt till bördor och ryggsäck. För att om du ska bära en 20 kilo tung sten upp för en sluttning, då är det rätt slitsamt, det är rätt tungt. Om du får en ryggsäck som väger 20 kilo, då kommer du klara det där betydligt lättare. Det är meningen att vi ska ha den där liksom på ryggen. Om vi har den fastspänd ordentligt, då är det inga problem. Men om du ska bära runt på den på fel sätt, så att säga, då kommer det bli mycket, mycket tyngre. Och jag tror att Paulus är ute efter någonting här och undervisar oss om någonting särskilt. Och när vi ser till den här kontexten så kommer det fram också utifrån 5:e kapitlet. För vi ska läsa den här texten utifrån också vad Paulus skriver i sitt 5:e kapitel. Han delade inte upp i kapitel 5 och kapitel 6. Paulus skriver ett brev till Galaterna och i slutet på 5:e kapitlet, då läser vi om en del överträdelser. Han pratar om köttets gärningar och andens väg. Och jag tror inte att vi ska plocka ut det här stycket och titta på det helt isolerat från det andra. Utan Paulus har i slutet av 5:e kapitlet talat om andens och köttets väg. Och sen kommer han in i kapitel 6 och pratar om bördor som ska bäras. Och bröder, om ni ertappar någon med överträdelse. Så jag tror inte att vi ska titta på den här texten helt isolerat. Den är inte skriven i ett vakuum. Och det som jag vill säga och det som jag har upplevt att Gud vill säga med den här texten, det är att det finns överträdelser som leder till någonting som blir en börda för oss. Och jag tror att det är det som Paulus är ute efter, det som Gud vill säga till oss. Att det kommer någonting efter den där överträdelsen som kan ligga kvar och tynga. Jag tror att det finns ett samband mellan en överträdelse och den där tyngden. Det är inte samma sak, men det kan finnas kvar någonting av det där när man har gjort, man har tagit ett snedsteg eller ja, vad det än kan vara. Och han ger några exempel i kapitel 5, men vi ska inte bara titta på dem, utan det finns ju mycket annat också. Så jag tror att Paulus ser ett samband här mellan när det har gått snett i livet och någonting som man bär på sen, en tyngd, baros, en sten, någonting som sliter. Och det där bär vi vidare. Jag tror att det är det han är ute efter. Det är det han talar om när han skriver om bördan som vi behöver bära åt andra. Det var den första frågan om vad. Det är den bördan som vi talar om. Och sen är det frågan om vem. Vem är det som ska bära den där? Ska alla göra det? Utifrån det här första som jag pratade om, det här kärleksbudskapet, då ska ju givetvis alla bära varandra. Det tror jag. Att vi ska bära varandra. Oavsett vem du är så kan du bära en annan människa. Men jag tror att när Paulus skriver det här, då är han inne på någonting alldeles särskilt. På ett sätt så ska ju alla
bära varandra. Men i den här texten så ser vi i vers 1. Vi kan plocka upp den vers 1, Daniel. Bröder, om någon skulle ertappas med en överträdelse, då ska ni som är andliga människor med mild ande upprätta honom. Ni som är andliga människor. Jag tror att Paulus talar till en viss grupp här. Han skriver brevet till de kristna i Galatien. Och han säger att de andliga människorna ska bära varandras bördor. Ni som är andliga människor ska upprätta. Och det vi behöver förstå med den här texten, det är någonting om andlighet. Och därför ska vi också läsa ifrån första Korintierbrevet, andra kapitlet och 12-15 versen. Första Korintierbrevet, andra kapitlet, 12-15 versen. Men vi har inte fått världens ande utan anden som är från Gud, för att vi ska veta vad vi fått av Gud. Det förkunnar vi också, inte med ord som mänsklig visdom lär oss, utan med ord som anden lär oss när vi förklarar andliga ting med andliga ord. En oandlig människa tar inte emot det som kommer från Guds ande. Det är dårskap för henne. Och hon kan inte förstå det eftersom det måste bedömas på ett andligt sätt. Den andliga människan däremot kan bedöma allt. Men själv kan hon inte bedömas av någon. Vi kan ta med oss några saker från den här texten om vad det är att vara andlig människa. Dels så kommer anden ifrån Gud. Anden är från Gud, det är Guds ande som vi pratar om. Att tala varandras ord, det handlar om att förklara andliga ting, och vi talar utifrån anden som vi har fått. Och den oandliga kan inte ta emot det, för man har inte del av Guds ande. Och det är Guds ande vi pratar om här hela tiden. Den andliga människan kan bedöma saker och urskilja saker. Och det är inte för att vi av eget intellekt och egen kognition förstår alla sakerna, utan det är Guds egen ande som kan urskilja saker. När Paulus skriver om andliga människor, då har det med anden att göra. Guds heliga ande, det är en person som vi blir fyllda av när vi går ner i dopgraven. När vi döper oss blir vi fyllda av den heliga ande, tror vi. Och det är den anden som Paulus skriver om. Så i Nya testamentet så har inte andligheten med någon sorts allmän andlighet att göra. Vi talar ju ibland om andliga människor i vår tid och i vårt land i sekulära termer, om att man är öppen för att det kan finnas någonting och att det finns någon andlig verklighet. Men det är inte det som Bibeln talar om när de talar om andlighet. Utan när Bibeln skriver om andlighet i Nya testamentet handlar det om att du är fylld av Guds ande. Det är inte bara heller att du är döpt. För Paulus skriver till kristna församlingar och han kallar dem att ni som är kötsliga människor, skriver han ibland. Så det hjälper inte heller att bara vara döpt, utan du måste låta dig fyllas av den heliga ande. Så när vi talar om att vara andlig människa enligt Nya testamentet, då är det att du är uppfylld av Guds ande. Att det är anden som får urskilja, det är anden som får bedöma din omgivning. Inte dina egna känslor, inte dina egna tankar eller tyckanden. Och det här är viktigt i vår tid. För vi är så uppfyllda av åsikter. Det är viktigare att tycka någonting än att tycka rätt i vår tid. Viktigast är att du får ut en ståndpunkt, inte så mycket vad det handlar om. Vi är så uppfyllda av detta i vår tid. Och jag tror vi behöver påminna oss om detta, även vi kristna. Att när du är andlig människa, det är inte för att du har döpt dig. Det är för att du låter dig fyllas och ledas av den helige ande. Att det är det som är andlighet. Det är det Nya testamentet handlar om. Att vara ande handlar om att ledas av den heliga ande. Att du låter dig behärskas av den heliga ande. Det är vad andlighet handlar om. Jesus talar om anden i Johannes 16:13. Jag tror inte den kommer upp här. Han talar om sanningens ande. Och sanningens ande tar inte hänsyn till dina åsikter eller dina känslor. Alltså vi får inte fastna i att vara sanningsägare, alltså av oss själva, utan det är anden som avgör vad som är sant och inte. Så när vi pratar om att vara andliga människor, då handlar det om att låta sig behärskas och ledas av den helige ande. Att vi vandrar i andens kraft. Vi ska läsa också från första Petrusbrevet som handlar om detta. Första Petrusbrevet, 4:11 versen. Om någon talar ska han tala i enlighet med Guds ord. Om någon tjänar ska han tjäna med den kraft som Gud ger, så att Gud i allt blir ärad genom honom, ärad genom Jesus Kristus.
Hans är äran och makten i evigheters evighet. Amen. Så när vi talar så ska vi tala utifrån anden. När vi tjänar ska vi göra det utifrån Guds ande och med den kraft som anden ger. Det är andlighet. Så när Paulus skriver till oss att vi ska bära varandras bördor, då har han sett liksom att det finns en tyngd någonstans. En överträdelse och sen så finns det en tyngd. Och vi behöver bära den och vi behöver göra det som andliga människor. Det vill säga vi ska ledas av anden och vi ska hjälpas åt att bära varandra med den kraft som anden ger. Och det är inte alltid att man känner sig särskilt andlig, eller hur? Det spelar ingen roll heller att man är döpt och går i kyrkan på söndagar. Det är inte alltid man känner det där liksom. Men det handlar inte så mycket om din känsla. Gud jobbar inte så mycket med din känsla som man jobbar med ditt beslut. Som du bestämmer dig för att idag ska jag låta mig ledas av anden. Du behöver bestämma dig för att behärskas av anden. Och att du vill göra det som anden säger till dig. Ja, men då spelar det ingen roll vad du känner inför det. Jag har hört så många historier om förbönsplatserna där man kan stå. Man känner inte liksom att man kan göra någon nytta på förbönsplatsen när man ska be för någon. Och sen så står man där ändå och så kommer någon och har en sjukdom eller vad det kan vara. Och ber om förbön. Och så känner man, ja okej, jag tror inte att det kommer hända någonting egentligen. Men jag ber ändå. Det handlar inte så mycket om din känsla, det handlar om att du bestämmer dig. För att agera i enlighet med Guds ord och agera utifrån anden och vad han vill göra. Så det handlar om ditt beslut och inte så mycket om en känsla. Hur? Tredje frågan. Och jag vill säga först att jag vill inte heller att det här ska hämma någon. Nu talar jag här om att vi ska låta oss ledas av anden och vad det är som bördan liksom handlar om. Det sista jag vill är att någon ska gå härifrån och känna att, eller fastna i tankar om att är jag andlig nog för det här? Liksom. Ska jag bära denna människa nu? Det är inte där vi vill hamna. Utan jag försöker undervisa här om vad det är Paulus talar om. Men låt er alltid liksom bara lyssna till vad Gud säger till er och gå i andens kraft och det. Och fastna inte i tankar om att är jag andlig nog, hur styrd av anden är jag, är det 90% eller är det tillräckligt liksom. Så att ni inte fastnar i det. Utan det här är, jag tycker att det här är spännande undervisning som Paulus ger. Låt oss inte fastna allt för mycket i det. Vi går vidare till de två sista delarna som är betydligt viktigare egentligen. Det första handlar om hur. Och det finns något viktigt i hur vi möter människor. Hur vi bär varandras bördor, hur vi möter folk i kyrkan utanför kyrkan. Gud bryr sig om hur vi möter varandra. Och han har någonting att säga i den här texten också om hur vi ska möta varandra. I Galaterbrevet då, 6:e kapitlet och 1:a versen så står det återigen då. Så står det att bröder, om någon skulle ertappas med en överträdelse, då ska ni som är andliga människor med mild ande upprätta honom. Vi kan fortsätta läsa. Men se till att inte du också blir frestad. Bär varandras bördor så uppfyller ni Kristi lag. Den som tycker sig vara något fast han ingenting är, han bedrar sig själv. Var och en ska pröva sin egen gärning. Då kan han ha sin stolthet för sig själv och inte jämföra sig med andra. Var och en ska bära sin egen ryggsäck. Jag ser två egenskaper i den här texten. Som handlar om hur vi möter varandra. Det första är tydligt, det är en mild ande. Vi behöver möta varandra med mildhet. Om du ser någon som bär på någonting tungt, någon som behöver hjälp och bära den tyngden, då behöver du gå fram med mildhet mot den människan. Och om du gör det så spelar det inte så stor roll om du känner dig 100% uppfylld av anden eller inte. Vi behöver möta människor med mildhet. Det andra är, och det är från verserna 3-5 där, där talar Paulus om ödmjukhet. Han skriver inte rakt ut. Men det handlar om att du inte ska jämföra dig med varandra. Du ska inte tycka dig vara någonting, för då bedrar du dig själv. Och du ska bära din egen ryggsäck. Det här handlar enligt mig om ödmjukhet. Så vi behöver möta människor med mildhet och ödmjukhet. Och mildhet för det första är en av frukterna som Paulus precis har undervisat om i 5:e kapitlet. En av andens frukter är mildhet. Där finns också kärlek och glädje. Men mildhet tar han upp som en av andens frukter. Jesus var mild. Jag tror att Jesus var en sån person som du ville vara med när livet var tufft. Och vi kan läsa om det i evangelierna. Jesus var mild mot människor. De som hade det som svårast, de som var utstötta och hade en kämpig period i livet. Jesus var mild mot de människorna. Och det behöver vi också vara. Man vill vara med människor som är mild. Särskilt om du bär på någonting som tynger dig. Då vill du möta en mild människa.
För det andra, ödmjukhet. Alla har bagage. Det som han menar med femte versen här om att bära sin egen ryggsäck, det handlar om att du vet vad du bär på. Och alla andra har också sin egen ryggsäck. Du vet att du har din, och du vet att din nästa också har ett bagage att bära på. Men den ödmjuka människan, han är inte så snabb att döma. Ödmjukhet handlar om att du inte går rakt på att döma människor, och du är inte heller så snabb att jämföra dig med andra. Jag tror att det där är viktigt. Vi behöver vara milda och ödmjuka när vi möter människor. Förstå att vi inte ska sätta oss över. Vi är inte bättre än någon annan. Vi har alla vårt bagage och vår ryggsäck. Och det står mycket i Bibeln om ödmjukhet. Och bästa exemplet är ju, nu syns inte det här, korset hamnade bakom. Korset är det bästa exemplet på ödmjukhet. Och vi kan läsa från Filipperbrevet, 2 kapitlet. 5-8 versen. Var så till sinnes som Kristus Jesus var. Han var till i Guds gestalt, men räknade inte jämlikheten med Gud som segerbyte, utan utgav sig själv och tog en tjänares gestalt och blev människan lik. När han till det yttre hade blivit som en människa ödmjukade han sig och blev lydig ända till döden, döden på korset. Jesus ödmjukade sig. Han var Gud som kom ner till jorden och blev människa. Han steg ner ifrån sin tron, föddes ett stall. Han ödmjukade sig hela vägen till korset som han tog på sig för vår skull. Och det finns en förväntan nu på oss att vi ska vara milda och ödmjuka så som han var. Det finns en förväntan på oss om det. Och om det är någon som fortfarande inte är helt övertygad om hur viktigt detta är, så ska vi också gå till Matteusevangeliets 11 kapitel, 28-29 versen. Där står också någonting om ödmjukhet och mildhet. Det står från 28 versen där: kom till mig alla som arbetar och är tyngda av bördor, så ska jag ge er vila. Ta på er mitt ok och lär av mig, för jag är mild och ödmjuk i hjärtat. Då ska ni finna ro för era själar. Jesus talar om sitt eget hjärta här. Det är ovanligt. Jag kan inte komma på att han gör det någon annanstans. Jesus talar om sitt eget hjärta, och han säger att han är mild och ödmjuk i hjärtat. Vad innebär det för oss som kristna att Jesus är mild och ödmjuk i hjärtat? Hjärtat återkommer i Bibeln många gånger. Hjärtat är någonting av vårt innersta. Njurarna används ibland också. Men Jesus säger, eller Bibeln säger, att från hjärtat utgår livet, och vi ska bevara våra hjärtan. Hjärtat är viktigt, och det används som en symbol för någonting av vårt innersta. Om Jesus är mild och ödmjuk i sitt hjärta, vad innebär det för oss som kristna? Jag menar att det här är ju bland det viktigaste vi kan ta vara på. Att vara milda och ödmjuka mot människor. Den sista frågan om varför är ju den absolut viktigaste. Alltså målet på något vis med varför vi ska bära varandras bördor. Det är det absolut viktigaste som vi har. Varför gör vi detta? Vad är syftet? Och jag menar att det finns ett större syfte. Det finns ett verkligt evangeliskt budskap i detta att bära varandras bördor och vad det ska leda till. Någonting som vi inte får missa. Det här är goda nyheter för många. Och vi finner svaret i första versen också. Om varför vi ska bära varandras bördor. Inte bara för sakens skull, utan det ska leda någonstans. Så i första versen står det: bröder, om någon skulle ertappas med en överträdelse, då ska ni som är anlägga människor med mild ande upprätta honom. Vi ska upprätta människor. Det finns människor som bär runt på detta och går med det under långa tider. Vi ska upprätta människor, det är det vi kallar det till. Upprättelsen är ett bibliskt tema. Det finns stor kraft i detta. Och det är ett centralt bibliskt tema. Bibeln är en berättelse om Guds kärlek till oss. Bibeln är en berättelse om Guds nåd. Och det är en berättelse om Guds upprättelse över våra liv och över hela den här skapelsen. Det här är ett stort bibliskt tema, och vi får inte missa det i de här små sakerna också. Att vi är kallade att upprätta människor. Vad är upprättelse? Ja, men upprättelse handlar om att få tillbaka värdighet och integritet. Upprättelse handlar om att få tillbaka en identitet. Edvard predikade jättebra om den förlorade sonen förra veckan. Om att få tillbaka en identitet, en tillhörighet. Och vi är kallade att upprätta människor.
För livet kastar omständigheter på oss ibland som gör att vi hamnar helt snett. Det kan vara saker du har gjort, det kan vara saker som har hänt dig. Men ingenting av det är ju vem du är. Du är inte det du gör i första hand. Du är Guds barn i första hand. Du är inte de omständigheter som händer dig. Du är Guds barn i första hand. I första hand är du alltid Guds barn. Och vi måste hålla fast vid det där. För att de här omständigheterna, de här snedstegen, det kan betunga människor. Man kan bära runt på den där tyngden. Bär oss, det där tunga. Det sliter. Och vi är kallade att upprätta människor. Det är syftet med att bära varandras bördor. Att människor ska bli upprättade. Vi behöver vara lyhörda för det där. Vi behöver vara andliga i det där. Ledd av anden. Behärskad av anden. För att se det hos människor. Det är inte alltid det syns. Det är inte alltid de orkar dela med sig av det. Man går runt med den där bördan och orkar inte kasta bort den. Några av våra seniora syskon här inne kanske kommer ihåg en svensk entertainer, kan man väl kalla honom, Martin Ljung, typ 50-60-tal någon gång. Han körde lite, ja, vi skulle kalla det stand-up idag. Och han hade en karaktär som hette Viking som han brukade uppträda som. Han hade en föreställning där han då uppträdde som viking, den här karaktären. Och han är så vek och han är så klen, va? Och talar om detta länge. Han har mittbena, för annars så faller huvudet på sned liksom. Och han går upp på scen med en tegelsten och den står han med under den här föreställningen. Och säger ingenting om det på ett tag, men sen så säger han det att ja, jag bär runt på den här tegelstenen för att jag orkar inte kasta bort den. Och lite så är det med vissa av de här bördorna också, att man orkar inte kasta bort den. Du går runt med den. Och den är tung, den är slitsam, men du orkar liksom inte kasta bort den. Då behöver vi finnas där som kristna. Om du är en Jesu lärjunge, då behöver du se det. Och då behöver du komma fram och hjälpa till att bära det där. För att upprätta en människa. Vi behöver vara lyhörda för det där och se det hos människor. Det handlar om att trösta så som vi har fått tröst. Jag ska läsa andra Korinthierbrevet nu, första kapitlet, fjärde versen. För det är detta det handlar om. Andra Korinthierbrevet, första kapitlet, fjärde versen. Han tröstar oss i all vår nöd så att vi kan trösta dem som är i nöd med den tröst vi själva får av Gud. Det handlar om att ge vidare någonting som du redan har fått. Vi är alla redan upprättade. Jag vet inte om du är kristen som är här eller om du har tagit emot Jesus. Det finns upprättelse för dig också. Du kanske redan känner dig upprättad på något annat område. Men vi som har tagit emot Jesus och döpt oss, vi är redan upprättade. Nu behöver vi ge vidare det. Precis som vi ger vidare av den tröst vi har fått, av den förlåtelse vi har fått, av den nåd vi har fått, den kärlek vi har fått, ska vi lämna vidare. Det är inte meningen att vi ska hålla allt detta för oss själva. Det är inte din lilla present, din lilla gåva som du kan gå till ditt rum och sätta dig med och gotta dig i. Du behöver ge vidare av den kärleken och den upprättelsen som du redan har fått. Du ska trösta så som du har fått tröst. Detta är vårt uppdrag som kristna idag. Vi ska upprätta människor. Vi ska upprätta människor. Och jag vill också vara tydlig med att det här handlar inte om tillrättavisning. Alltså, jag talar lite om överträdelser nu och liksom när det går fel i livet, när det går snett. Jag pratar inte om tillrättavisning i detta. Det finns en plats för det. Jag tror att det finns en plats för tillrättavisning i det kristna livet. Där vi förmanar varandra och tillrättavisar varandra. Men det är inte det som den här texten handlar om. Tillrättavisningen hör samman med överträdelsen. Bördan, den behöver upprättelse. Du behöver upprättelse för bördan. Tillrättavisningen handlar om överträdelsen. Jag talar inte om tillrättavisning här. Tillrättavisning, det ser ut så här. Och det är inte upprättelse. Upprättelse ser ut så. Det är när du pekar på den som upprättat dig. Du pekar på han som har svaret. Han som säger vem du är. Detta är upprättelse. Det är han som förklarar för dig vem du är. Och du är hans barn. Så ser upprättelsen ut. Och vi behöver vara noga med det. För det är rätt att bli tillrättavisande som kristen. Jag tror att det finns perioder i vår historia då vi har varit väldigt tillrättavisande. Men inte så mycket upprättande. Eller har jag fel? Jag tror att det kan ha varit så. Varit lite för mycket tillrättavisning och lite för lite upprättelse. Och vi behöver vara noga med det där. Det är vårt uppdrag att upprätta människor. Vi får inte låta folk gå med den bördan. För det sliter. Det sliter. Det finns många berättelser om upprättelse i Bibeln. Det finns många berättelser. Edvard predikade förra veckan som sagt om förlorade sonen.
Om du undrar hur upprättelse ser ut så ska du läsa om den förlorade sonen. Han som har gått vilse i livet, han kastade bort allt innan han insåg att det där var ingenting värt. Och han visste inte vem han var längre. Han hoppades kunna få bli en arbetare hos sin far. Men den förlorade sonen återvänder och blir upprättad. Det är en berättelse om upprättelse för den förlorade sonen. När han kommer hem och får pappans mantel och hans ring. Han är en del i hushållet igen. Han är Guds barn. Det finns en upprättelse i det. Eller den besatte mannen som levde bland gravarna. Markus 5 kapitel. En besatt man, han lever bland gravarna och han skadar sig själv. Han är uppfylld av onda andar, men han får ett möte med Jesus. Jesus möter honom och driver ut det onda. Och när människor kommer och sen ser honom sitta där klädd och vid sina sinnen, det är upprättelse. Bibeln är full av historier om upprättade människor. Äktenskapsbryterskan i Johannes 8 kapitel. Hon blir tagen på bar gärning, heter det, av den religiösa eliten. Och henne släpar de med, hennes partner verkar de ha låtit gå. Men henne släpar de med för att dömas. De släpar med henne till Jesus för att nu måste han väl ändå döma henne. Hon har begått äktenskapsbrott. Men Jesus frågar dem, eller säger till dem, den som är fri från synd, den kan kasta första stenen. Och sen försvinner de därifrån en efter en. Och kvar är Jesus och den här kvinnan. Och han frågar henne, var det ingen som dömde dig? Nej, nej. Inte heller jag dömer dig, säger Jesus. Det är en berättelse om upprättelse. Så jag vet inte vad ni bär på som sitter här idag. Kanske är du en förlorad son som har gått vilse i livet. Som har kastat bort det där och inte riktigt vet längre vem man är och vad man tillhör. Det finns upprättelse för dig hos Jesus. Du kan komma till honom. Han har alltid sina armar öppna. Han står alltid och spanar efter dig för att ta emot dig och införliva dig i sin familj igen. Han längtar efter dig. Eller om du har kämpat med psykisk ohälsa. Den här besatte mannen som levde bland gravarna och det gick inte att tygla honom. De kedjade fast honom. Han slet sig loss från kedjorna också. Han skadade sig själv. Du kanske sitter fast i ett självskadebeteende oavsett hur det ser ut. Vi kan skada oss på massa olika sätt. Men det finns upprättelse för dig. Det finns upprättelse för dig hos Jesus. Han vill upprätta dig. Och det går. Eller de snedsteg du har gjort, du har hamnat i situationer där du känner dig inte bekväm och du vet att det är fel. Och du har bara gått snett, men det finns upprättelse för dig också. Jesus dömer inte dig. Han vill ta emot dig. Han vill resa dig upp och säga, jag dömer inte dig heller. Gå nu och lev ett bättre liv. Det finns upprättelse för var och en av oss. Och det är den upprättelsen vi alla har fått som vi ska föra vidare. När vi bär varandras bördor. Skam och skuld kan sätta sig så hårt. Det är tungt att bära. Den där skammen, det kanske är det som Paulus lite är ute efter. När han talar om de här bördorna. En överträdelse. Och sen bär man på någonting efter det. Du bär någonting som du inte blir av med. Det finns skam och skuld. Men som Ola tog upp Kolosserbrevet i sin predikan. Det är fastspikat på korset. Du är redan fri från det. Det är redan gjort. Det finns ingenting som du behöver göra mer än att ta emot det som han redan har gjort. Skammen och skulden finns inte mer för det är fastspikat på korset. Han spikade fast skuldebrevet och med det fanns skammen också. Så det handlar bara för oss om att ta emot det. Så är du öppen för det och ta emot den förlåtelsen. Så jag vill bara avslutningsvis säga att vi ska bära varandra på alla sätt. Låt det inte bli hämmade. Om du är kristen, du har den helige ande. Det är ett beslut att låta sig ledas av honom. Det är ett beslut att behärskas av den helige ande. Det har inte med känslor att göra, utan du bestämmer dig för att gå i den helige andes kraft och hjälpa människor. Det är det vi är kallade till. Och kanske finns det en tyngd som inte syns. Var lite öppen för det. Att människor bär på saker som inte alltid syns. Och hjälp varandra och bär varandra i det. Så vi som är andliga människor, vi ska hjälpa till att upprätta människor. Vi har förbön i den här församlingen, så efter predikan här ska vi sjunga. Och då kommer det finnas förbedjare här på min vänstra sida. Som är redo, som har förberett sig för att bära, hjälpa till och bära din börda.
Kanske sitter du med skam eller skuld över någonting. Sök förbön. Idag är temat bär varandras bördor. Vi har människor som har förberett sig för att dela den bördan som du har. Och är det någon som i efterhand eller senare ser detta på YouTube, så kontakta oss. För vi vill bära varandras bördor. Vi är kallade att göra det för att upprätta människor. Jesus gav allt för att vi skulle få ta emot den där upprättelsen. Han gjorde allt, han gav allt för att vi skulle få ta emot det. Det löftet gäller idag. Och om det är någon här, för jag vet, nu har vi pratat om att bära varandras bördor, men det finns ju en som kan bära allt. Ingen av oss kan bära allt. Inte ens de som står här och förberett sig kan bära allt. Men det finns en som bär allt. Han är förberedd han också. Han väntar på det, han spanar efter dig. Han vill ta emot dig och adoptera dig in i sin familj igen. Han vill ta emot dig. Han vill ge dig av sin förlåtelse och sin nåd, sin tröst. Han vill bära din börda också. Så om du sitter här och inte har tagit emot den hjälpen ifrån Jesus, att du inte har tagit emot Jesus, så vill vi också göra en inbjudan till dig. Vi brukar göra det också i den här församlingen, att bjuda in dig att ta emot Jesus. Den som känner att den inte orkar mer kanske. Du kanske inte orkar bära det där mer. Och det behöver inte kännas något särskilt kring detta. Det är ett beslut att lämna över det på Jesus. Det är ett beslut att lämna över den bördan på Jesus. Inte så mycket en känsla. Det kan kännas konstigt och helt märkvärdigt och allt möjligt. Men det är ett beslut att lägga bort det där. För han är redo att ta emot det. Det finns ett altare där vi kan lämna alla sådana bördor. Det finns redan förberett ett altare där du kan lämna av det som du inte orkar bära med själv. Antingen så du kan gå fram till förbedjarna också och dela med dig av din börda. Men om det är någon här inne som vill ta emot Jesus och lämna över den bördan till Jesus, så kommer jag bjuda in dig nu och räcka din hand. Så om vi alla böjer våra huvuden och blundar, så blir det lättare för den som vill lämna över sin börda åt Jesus och finna frihet och finna frid och tröst i det. Så jag ber nu att om du sitter här som vill ta emot den gåvan, om du sitter här som inte orkar bära mer, som behöver hjälp och behöver hjälp från den ende som kan bära allt, Jesus. Om du vill ta emot den frälsningen, om du vill ta emot den räddningen och den hjälpen, så ber jag att du räcker din hand nu, så vill jag be för dig. Så räck din hand nu, så vill jag be för dig. Jag ser din hand, Gud välsigne dig. Gud välsigne dig. Jag ser din hand, Gud välsigne dig. Tack Jesus. Guds ande är här och han vill bära dig. Han vill hålla dig i sin hand. Han har redan omslutit dig. Han vill bära den bördan åt dig. Är det någon mer som vill överlämna den här bördan, överlämna sitt liv åt Jesus, så ber jag att du räcker din hand. Jesu namn. Tack Jesus. Ja, Herre, jag tackar dig för ditt ord den här dagen. Jag tackar dig, Herre, att du ser varenda människa som är här. Du ser varenda börda i det här rummet. Du ser varenda människa som kommit hit och bär på någonting som man inte orkar bära mer. Jag tackar dig för att du är den du säger att du är. Du är en far för oss. Du är en pappa som vi får komma till och be om hjälp. Ja, du är en stor och mäktig Gud som du orkar bära allt detta som vi inte orkar med mer. Jag ber att du ska hjälpa oss att vara andliga människor. Jag ber att du ska hjälpa oss att ledas av anden när vi går fram. Att vi ska få möta människor med mildhet och ödmjukhet. Att det får vara så man känner igen oss. Att så får man känna igen Pingst Varberg. Att det är milda och ödmjuka människor som vill upprätta den här staden och alla dess invånare. Och du ser att det stormar mycket både i världen och kanske i våra egna liv, Herre. Du vill vara med där och du längtar efter att vi bara bjuder in dig till att dela den bördan. Du ser varenda människa som slits med det här, som den här tyngden. Kanske efter någonting man har gjort eller någonting som har hänt dig. Du ser allt detta och du vill bära det och du längtar efter att vi överlämnar det åt dig på ditt altare. Tack Jesus för din kärlek och din nåd, Herre.
Vi bara tackar dig, Herre, upphöjer ditt namn. För ditt namn står över alla de här omständigheterna. Ditt namn står över den här bördan. Ditt namn är redan ristat över den. Och den tillhör dig, Jesus, om vi bara ger den till dig. Då kommer du att bära den åt oss. Vi ber nu för den som har fattat ett beslut att överlämna sin börda åt dig, Herre, att du får bära det. Jag ber bara att du välsignar det. I Jesu namn. Amen.